Nej, men det är en väldigt stor ära att få ha sett och representera som kapten i Sverige. Och det ska bli jättekul och jag ska göra allt för att leda laget. Men det är inte bara jag som ska göra det, utan vi har tre stycken andra stenar också, en hel del andra i laget som kan leda laget. Och jag känner att vi har en stark grupp här som är stark ihop också. Så det ska bli riktigt kul att börja turneringen. Jag kan vara den som går inte vägen och vi börjar inte spela det spel vi kan, så kan jag ställa mig upp och såklart prata med gubbarna och få igång oss och så. Men jag vill också vara en ledare med exempel. Sätta tonen på träningar, alltid i hjärnet, visa vägen, blocka skott också och visa vägen för andra som tar efter. Filip känner vi, det känns som ett klockrent val för oss. Det är hans tredje turnering. Han har verkligen vuxit som människa och som spelare de här 3 åren som jag har fått jobba med Filip. Sen känner vi har en väldigt bra grupp där många är ledare, även vid sidan av de här 4 som kommer få vara liksom kapten och assisterande kapten. Det är en jäkla trygghet, men jag tycker Filip är definitivt den som går i bräschen. Både som sagt, sätter standard på träning och match. Och han känns trygg i den rollen att kunna prata i grupp och vara en ledare helt enkelt. Och han har bra uppbackning av flera av sina lagkamrater. Så det känns jättebra. Nej, men det är det vi har fått höra och det jag har förstått att förhoppningsvis kommer vi ut imorgon om det inte sker något annat som förhoppningsvis inte ska ske. Men det var såklart jättetråkigt, man hoppades på att komma ut, men man måste respektera besluten som tas för att målet är att den här turneringen ska genomföras och då måste vi göra det reglerna säger och det IFHF sätter upp också. Men det tråkigaste är såklart det att vara som i karantän liksom i rummet, att man inte får träffa någon. Men det finns sätt för att göra det roligt också och det tycker jag att vi har gjort nu under karantän här. Vi har många lagmöten, fyspass ihop där vi skrattar väldigt mycket som lag. Hitta på saker, lagaktiviteter över Zoom. Man får hitta sätt för att göra det roligt och det tycker jag vi har lyckats med under karantän nu. Så jag har faktiskt haft ganska roligt på rummet. Så. Jag har en väldigt stark grupp här och alla känner alla och alla har varit runt alla väldigt länge i många år och alla känns väldigt bekväma med varandra och alla vågar bjuda på sig. Och det är väl väldigt viktigt i en grupp att man våga vara sig själv och man blir accepterad för det. Jag känner att det är väldigt kul under de här dagarna. Men även vi har liksom tränat hårt under de här karantänsdagarna och försöka hålla uppe fysen så gott vi bara kan. Gruppen känns riktigt bra nu när vi ska komma ut i bubblan. Så det ska bli riktigt kul. Om man skulle använda ordet underdog. Jag tycker vi är en jättebra grupp och vår målsättning är liksom med att tävla hela vägen fram. Sen har vi givetvis det är många jättebra lag i turneringen så det är en tuff konkurrens. Så ordet underdog skulle jag inte använda. Jag ser bara fram emot riktigt roliga och tuffa matcher mot bra motstånd. Och vi hoppas givetvis dra längsta strået i slutändan. Ja, vad säger du, Filip? Nej, men jag håller med Joel där. Det är många bra lag i den här turneringen och vi är helt klart ett av dem. Och det tycker jag vi ska ha självförtroende att säga också. Att vi är ett bra lag och vi är här för att slåss om medaljerna. Och förhoppningsvis dra längsta strået i sista matchen.